tänker mig den här först då. Ja, det spelar ingen roll. Kan du visa hur den där silvinan ser ut med, när du har gått igenom? Vad är det? Då lägger han där bara. Ja, just det. Men det är ju lättare att köra dem som är lite större. Ja. Kommer ni fingrar här? Har du funnits att ta in fingrarna? Ja, fan är det.